David Helenius och René Nyberg har varit gifta sedan 2009. De har båda, på varsitt håll, firat stora framgångar i tv-rutan genom åren. Såväl Helenius som Nyberg har fått ta emot pris för bästa kvinnliga respektive manliga programledare på tv-branschens egen gala, Kristallen. Under vintern har René varit högaktuell med senaste säsongen av Renés brygga. Där fick TV4-profilen besök av alltifrån TV-profilen Irma Lehtosalot till statsminister Ulf Kristersson, M. Programmet gick tidigare den här veckan i mål med årets säsong. För David Helenius del är det helgunderhållning som gäller framöver. Snart återkommer han nämligen i rutan som programledare för TV4:s förinspelade musikunderhållning, Masked Singer Sverige. TV-showen där 12 välkända profiler gömmer sig under maskerna, ställer sig på scenen och sjunger låtar på bästa sändningstid. Precis som föregående säsonger sitter Felix Herngren, Pernilla Wahlgren, Norel Refai och Måns Zelmerlöw även den här gången i panelen som ska försöka lista ut vilka kändisar som döljer sig bakom de imponerande maskerna. På onsdagen fyllde David Helenius 50 år och hyllades då stort av såväl familj som tittare och vänner. I samband med födelsedagen hyllas David förstås också av kärleken René. Hon skriver på Instagram, det är inte klokt, det känns som igår men nu har vi snart varit ihop i halva ditt liv, skriver Nyberg och fortsätter. År fyllda av så mycket garv, larv och kärlek. Ingen ger så mycket som du. Hurra för dig idag och för alltid älskade David. Mm.